Nej, så kan skojar du inte bara. Välkomna till ett nytt avsnitt av Anders bjuder in. Egentligen så borde ju du ta på ena i fortsättningen eftersom det är du som bjuder in. Men vem har vi med oss idag? Jag har ju bjudit hit min underbara gamla rumskompis från landslaget, Marcus Albeck. Välkommen hit. Tackar, tackar. Stort. Väldigt trevligt att vara här. Det är otroligt skönt för mig. Väldigt trevligt att träffa dig. Ja, ja, tack samman. Det här känns fantastiskt bra faktiskt. Slipper man sitta här bra själv med honom liksom. Ja, väldigt bra faktiskt. Vi kommer ju snacka lite först. Och sen kommer du förhoppningsvis få slå Anders rekord också. Mm. Det borde inte vara svårt, men nej. Han har väl men vad förhoppningsvis, förhoppningsvis, vi är ju ändå släkt. Mm. Mm. Ja. Och där går gränsen. Sen är det inget mer. Nej. Här är jag lite orolig. Han har en fin touch, Marcus, faktiskt. Det har du faktiskt hade, sagt. Han hade en av de mjukaste. Du satte 17 och 18, så att du behöver inte vara ödmjuk nu. Ja, jo, jo. Nej, nej, jag är inte orolig. Jag tänkte jag skulle ge dig lite brum innan jag slaktar dig. Ja, okej då. Ja, men fortsätt då. Mm. Avslutet på volleyn tror jag att där ligger du i lä. Ja, där ligger jag nog i lä, tror jag. Ja. Mm. Men då, innan... I alla fall. Innan vi kommer dit så kör vi lite bakgrund. Jag tror de flesta har bra koll på dig och din karriär. Och spelat i många fina klubbar. Och bland annat Premier League och... ÖIS framförallt. Ja, ÖIS också. Om vi ska nämna några. ÖIS, Bari, Heerenveen, Aston Villa, Hansa Rostock och FC Köpenhamn. Stämmer bra. Och landslaget då givetvis tillsammans med... I många år. Ja. Det var där vår vänskap. Ja. Och du mål. Vem var det som passade fram flest? Det var inte där. Nej, det är lite jobbigt att säga. Men det var många gånger det var Anders. Ja, det var många. Ja. Jag vet inte om jag hade så många... Nej, antagligen inte. Nej, jag tror inte. Men du, Marcus har ju väl ett av de bästa målsnitten, tror jag, landslaget någonsin. 30 mål på 74 landskamper. Hälften så många som jag gjorde, men ändå. Det är ändå ett bra snitt. Ändå ett bra snitt. Men nästan dubbelt så många mål då? Ish. Nej. Många mål hade du då? Nu var ju, jag var ju... Säg inte att du var defensiv mittfältare, för det var du inte. Finns ingen ursäkt. Han borde gjort fler. Ja, nej, definitivt. Nej, det är en enastående karriär med Marcus haft. Och det är en av de bästa avslutarna jag någonsin spelat med, måste jag säga. Såg väldigt enkelt ut. Mm. Han har ju problem med mycket fult bara. Han har ju problem med mycket annat i sig. Det kommer vi se sen i utmaningen. Touchen. Ja. Det såg väldigt enkelt ut när Kalles Puyol bara glider förbi dig för sig. Tack. Tack. Det ser ju väldigt enkelt ut. Ni ser klippet nu, ja, vi kör det nu. Vi kör det klippet där. Och du ser ju att han ska skjuta, man missar med vänstern här. Mm. Jag rullar in den med vänstern ändå. Faktiskt. Om jag minns det. Skottfin höger. Ja, det gör det. Just det. Det är chippen som slår in den, ja. På kanten, är det inte det? Ja, precis. Just det, han kommer på vänsterkanten här, ja. Är det ett stort minne, det målet? Ett fint minne? Ja, absolut. Det är det ju. Det blir ju så när man möter den typen lyckas av göra ett mål mot ett stort lag eller en stor målvakt eller något sånt där. Så blir det ofta, det är ungefär som ett mål som jag... Vi vann med FC Köpenhamn i Champions League mot Manchester United 1-0. Och jag gjorde målet. Det är ett riktigt skett mål där jag fick en dålig träff. Och den fann det så här, var helt ställd. Och den bara rullade över linjen sådär. Ja. Men det är ofta det målet, eller det här mot Spanien, som folk idag kommer fram och säger. Jag var där då, på Råsunda. Och det är roligt, sådana saker. Det är grymt. Det är ungefär som Argentina-frisparken. De flesta vet var man var då. Mm. Det är det, stora matcher eller... Viktiga. Det var ju en otroligt viktig match mot Spanien. Spanien vann väl i EM sen? Ja, efter tror det. Om jag får med tror det. Vi var det första laget som slog dem på jättelänge. Kval och sånt där. Och jag tror inte de förlorade efter mot oss, mot någon heller. För de gick ju och vann i EM. Känns omöjligt. Mm. Nej, det är mäktigt. Men det är ju sånt folk kommer ihåg. Mm. Eller från stora mästerskap. Och sådär. Jag tror faktiskt, jag har ju gjort lite research som man ska göra. Jag har ju hyfsat koll på det sen innan. Men jag läste att det målet du gör för FCK mot United är historiskt. För att det är FCKs första Champions League-vinst. Ja, det var det också. Mm. Precis. Mm. Och där är det fortfarande så. Det är ju nästan mer folk. När jag landar i Köpenhamn och är där en helg. Så är det mer folk som kommer fram till mig där. Och känner igen mig och pratar om det målet. Än vad det är i Sverige nästan. Mm. Så lilla Danmark eller lilla Köpenhamn, de minns. Vi tar snabbt relationen till fotbollen idag.
Ja, den är ju stor. Jag jobbar som fotbollsagent tillsammans med Martin Dahlin sedan dryga 5 år. Och har hand om ett 20-tal killar och tjejer. Som vi försöker, eller jag har hand om det. Sen har Martin ungefär lika många. Och en tredje kille som heter Jonas Virmola har ungefär lika många killar och tjejer. Så att det är det vi gör idag. Försöker hitta duktiga killar i åldrarna 15-16 upp till mer mogna killar också såklart. Men, och så hjälper de i sin utveckling och ser deras matcher och inte bara skriva ett avtal utan försöker vara väldigt mycket mer närvarande än så och mycket då tack vare sin egen erfarenhet att man kan påverka och hjälpa dem mycket med sin fotbollsutveckling. Vi kommer komma in mer på agentskapet lite senare, hur det ser ut idag och hur ni jobbar. Och ja. Ni har ju både erfarenhet av agenter från er egen karriär och skillnaden hur det ser ut idag. Jag själv upplever att det är en rätt stor skillnad på hur man arbetar idag. Verkligen. Och inte minst hur många agenter som finns. Anders och jag hade ju en av dem, max 5 kändes det som i Sverige. Om det var 3 kanske till och med. Som jobbade i Sverige som agenter. Idag finns det ju 203. Så att det är ju en ganska stor skillnad. Det är också ovärderligt att kunna ha spelare, personer som Marcus och övriga där som ändå har gjort den här resan själva. Det finns ju ingen bättre än att kunna komma och ge tips och råd som har varit med om både motgångar och liksom när det går fantastiskt bra och allting flyter på och sen det går kanske tufft liksom, som varit med om den här resan som är upp och ner. Att få de erfarenheterna, det kände väl jag själv, även om jag tyckte jättemycket om agent som jag hade, som var ingen där som hade den erfarenheten som kunde hjälpa på det jag sättet. Jag hade faktiskt Roger Ljung då, gammal landslagsspelare. Det var en av de tidiga agenterna som en del hade. Han var en av de första som var en gammal spelare. Och det kände jag en trygghet i. Och nu är jag på den sidan då att jag försöker dela med mig mina erfarenheter. Sen är det en annan sak som jag tycker är jätteviktig i det som jag gör nu, eller vi gör. Det är ju också att när ska du ta nästa steg? Och vart ska du ta det för att få mest och bäst utveckling? Inte alltid största, bästa laget, ligan eller störst pengar som ofta drar då är bäst. Utan ofta är det ju de små stegen i rätt riktning som gör att totalen blir väldigt bra. Och där känner jag ju att nej, men där har man också mycket erfarenhet. Kanske en av de svåraste frågorna för en aspirerande spelare. Ja, det tror jag. Och framförallt för deras föräldrar som kanske inte alls är fotbollsfolk från början. Det är ju, de flesta är ju inte fotbollsproffs och har söner som börjar spela eller döttrar. Utan, och då har de ingen erfarenhet och vet inte hur de ska hjälpa sitt barn. Nej, precis. Så ska de känna sig trygga med oss. Ja, mycket bra. Och er största tillgång då är att ni tidigare har varit spelare? Ja, men det är ju vår egen erfarenhet, precis. Och där vi då, som vi pratade om tidigare här med att när ska man ta nästa steg och när ska man byta klubb, när ska man byta land, kanske ska stanna, kanske inte ska byta alls. Nej. Skriva nytt kontrakt och en trygghet här och det är väl våran melodi att vara skickliga på de bitarna och veta när det är dags att gå och när det inte är. Vi behöver inte ha så bråttom, måste inte sticka där det är bäst pengar eller störst liga, eller vi kan ta det lite med ro och så. Du kommer komma dit, men du kommer också samla på dig erfarenhet om du går till den klubben nu. Och sen när du tar nästa steg, ja, men då blir det mycket mer pengar också. Och det är väl de sakerna som man känner att man kan ge dem kloka råd. För mig är det ju magiskt. Man jämför med, jag hade inte första agent jag hade, men en av de första som jag hade under längst tid, som var fantastisk person, råd, underbar människa och hjälpte mig på alla sätt och vis. Men han hade ju ingen fotbollsspelarbakgrund liksom. Och det är ju ovärderligt att kunna ta in tips och råd från en som har en erfarenhet, som haft en karriär där det har gått upp och ner. Hur hanterar man motgångar? Hur hanterar man, kommer kanske till en klubb och så byter de tränare, så kommer en tränare som har en helt annan filosofi som mot den tränare som har tagit in, hur man kan hantera det, motgångar och även medgångar när det, så man inte svävar iväg. Det är en enorm erfarenhet och liksom trygghet att kunna
både du och Martin och övriga liksom, att kunna prata med. För ni vet ju vad ni pratar om. Ni har ju varit med det, om det själva. Liksom. Ja, och så försöker vi ju se så mycket matcher vi kan med alla våra spelare. Och sen även då ha samtal med dem om matcherna. Så jag ska på Tele2 ikväll och titta på Djurgården som spelar där vi har ett antal spelare. Och sitter jag och antecknar deras plus och minus. Oftast antecknar jag de minusgrejerna eller de sakerna som de måste förbättra. Mm. Och så tar vi samtal om det. Det är någonting som de brukar verkligen gilla. Mm. Att få den feedbacken och få engagemang och så att man verkligen visar att man bryr sig och bryr sig om varje. Det är ju... Och kanske, och många gånger så vet jag ju att spelarna känner att ja, men det är härligt att få höra det från någon annan än sin pappa kanske, som är den som oftast är närmast till hans. Och oftast kanske jag säger en sak som pappan har sagt flera gånger. Men när det kommer från mig så landar det bättre. Och ja, jag har hört många gånger när pappor har sagt att han kom hem och sa att du hade sagt att han skulle göra så. Och det har jag sagt hela tiden, men nu lyssnar han tydligen. Och så skrattar de då. Så att så är det många gånger. Kanske inte är så konstigt heller. Kanske inte, jag vet inte. Jag hade också lyssnat, tror jag. Ni känner ju varandra rätt väl sen innan. Hyfsat. Det får man säga. Rumskamrater. Många år. Många mästerskap. Många år, flera mästerskap. Ja, vi har spenderat väldigt mycket tid tillsammans. Jag minns bland annat vår första mästerskap, eller mitt första mästerskap. Du var ju med i Holland-Belgien 2000, men jag 2002. Det var ju tufft på många sätt att åka väldigt, väldigt långt. Spännande. Första VM som man har drömt om. Men Marcus har ju precis blivit pappa, kom jag ihåg, innan. På flygplatsen. Fem dagar innan. Ja. Blev jag pappa till första barnet. Filippa var inte mer än fem dagar. Jag kom ihåg på flygplatsen när vi skulle åka. Och så då, och vi stack borta 5-6 veckor. Ja, vi var ju borta länge. Ja, det var lite tufft. Och tre dagar innan hon föddes så skrev jag mitt första Premier League-kontrakt. Som då var min största dröm, att komma till Premier League. Så inom loppet av en vecka så skrev jag mitt första Premier League-kontrakt. Blev pappa för första gången. Åkte till VM. Med nummer 10. Och du vet, då var man... Det var lite innan Zlatan kom upp och tog 10:an. Okay. Så fick man sitta på bänken sen. Sen var det svårt att flytta på den. Ja. Nej, det var häftigt. Men vi har bott ihop. Jag kommer inte ihåg riktigt när det blev. Men vi ja, men många år började. Vi klickade ganska tidigt. Liksom, så att, kände vi det. Ja, men fan, vi ser till att vi delar rum. För annars borde man ju om olika. Sådär. Braggull till dig då? Ja, det får man säga. Ja. Det är många som har sagt. Ja. Det är många som har sagt. Jag har ju nästan räddat livet på dig en gång. Ja, men vi kommer till det. Ja, vi gör det, ja. För det här har ju faktiskt inte du sagt att jag ska ta med. Nej, det har jag inte sagt. Men jag blir väldigt glad om du tar upp det. Jag kommer ta upp det. För vi är ju bröder då. Och pappa pratade i telefon med Anders. När ni hade kommit fram till Japan. Och hör en duns genom telefonen. Var på Anders undrar vad det som händer. Och ska springa iväg och kolla. Så min raka fråga nu är, vad är din erfarenhet av sömntabletter? Ja, det var min första erfarenhet. Jag tog en sömntablett på den här långa flighten till Japan. Och den slog till lite sent, så kan man säga. Så när vi hade landat, kommit till hotellet, vi skulle ha kvällsmål sen på hotellet. Vi går ner dit och så när vi sitter där nere och käkar lite grann så säger jag till Anders att nu slår den till här. För att du mindes att det var Zlatan som hade sett. Ja, jag vet att jag var lite orolig för dig och vi gick ner tidigare innan egentligen utsatt tid. Ja, så var det, just det. Och då var det bara du och jag och Zlatan som var där nere. Och jag vet inte, vi fick några semlor eller kom med bröd, något svenskt liksom, vi skulle känna oss hemma. Och jag vet att Zlatan rätt rak och ärlig som han är. Ser på mackan och liksom mer eller mindre, fan ser du ut liksom, du ser helt förstörd ut. Och då kände ju du att vi måste nog gå upp, Anders. Och sen kändes det som det gick någon minut. Så var det precis som någon... Så började rummet svaja. Mm. Och då sa jag, vi måste gå nu. Mm. Ja. Så slängde i sig det vi hade där upp på rummet. Ja, men sen gick det ju ganska fort. Eskalerade ganska fort efter det också.
Det är väl där det kommer in då när du pratar. Jag vet, jag pratade i telefon. Du borstar tänderna för att göra det klar. Mm. Och jag pratade i telefon. Jag kommer inte ihåg att det var pappa, men det var det kanske. Mm. Och så hör jag bara en sån duns från badrummet. Så jag bara, det har hänt något. Marcus har ramlat. Jag får ringa upp. Lägger på, går in i badrummet. Då ligger Marcus på golvet. Han ligger alltså ner. Med handen upp på handfatet. Du drar dig upp. Så. En liknelse är Wolf of Wall Street. När Leonardo DiCaprio ska in i Lamborghinin där. Det var så jag kände mig. För jag minns detta. Jag minns att jag står borstar tänderna. Och så minns jag att jag bara faller. Och där är turen i oturen är att du slår inte i handfatet eller någonting. Utan du har ju åkt ner på golvet bara. Mm. Och så drar du upp. Men jag fick ju mer eller mindre bära in dig och lägga dig i sängen. Och sen ner i sängen och slockna liksom. Och då, när allting var skönt, hade gått bra, då började man ju avskarva. Sen var ju det första jag berättade på frukosten för alla. Jag kände alla som var där. Det var ju väldigt oväntat. Det var ingen skräll. Du kan väl hålla detta lite så. Så det är ju liksom ingen anledning. Ja. Så när jag kommer ner så sitter jag där och du sover gott. Så sitter Anders bara skitnöjd. Om vi ska komma in lite på fotbollen idag och din roll idag. Om vi ska exkludera de spelarna som du jobbar med nu. Vem är mest spännande? Så du får inte säga någon av dem. Nej, inte någon av dem. Nej, men alltså, alldeles nyss här så såg vi ju när Kulusevski kom till Premier League. Och gjorde sin första match mot Man City då, som man väl får säga idag är världens bästa klubblag, tror jag. Ett av dem är absolut i alla fall. Och gör en sån prestation som han gör. Och då måste man ha i beaktelse att de sista månaderna i Italien så har han inte varit dominerande. Han har till och med inte startat alla matcher och sådär. Det här var en möjlighet för honom att få en liten boost. Och han kommer till en extremt stor klubb. Och gör det så jäkla bra mot ett så bra motstånd. Och det är fysiskt och han tar smällar och han ger smällar och han ger assist och han ger mål. Så där är ju en kille som vi kommer ha god nytta av i svenska landslaget i väldigt många år, tror jag. Mm. Det var kul att se. Mm. Håller du med? Ja, håller med. Jag tyckte också det var riktigt kul att se. Han har mycket i sig. Haft lite tufft en period som alla går igenom, såklart. Han är ung fortfarande, väldigt ung. Men det jag gillade var ju, du kommer till Premier League, det är annorlunda. Marcus har ju spelat själv som forward, felvänd. Det känns som det tillhörs ett helt annat fysiskt spel. Upptrycka ryggen, backarna får göra det, speciellt engelska backarna. De är vana liksom och egentligen köra över där det kanske är frispark i de flesta andra ligorna. Och det såg man Kulusevski felvänd flera gånger där ytterbacken kommer upp, smäller rätt hårt i ryggen. Man tog tacklingarna, tryckte tillbaka, hade full kontroll på bollen, vilket gjorde att han klarade det fysiska spelet som många tekniskt skickliga spelare har svårt att ta tid att akklimatisera sig. Men han gjorde det. Ja, det var imponerande insats. Och det är som Marcus säger, jag tror det ska bli kul att följa han i Premier League, och det är en spelare som jag hoppas vi i Sverige får njuta av under lång tid framöver. Du som agent då, Marcus, vad kanske är svårt att liksom pinpointa en egenskap, men vad tittar man på hos en spelare idag? I den åldern, 15-16? Vad värderar man? Spelförståelse såklart, det är en väldigt viktig del, och ett eget driv, att det finns. När jag säger eget driv så får det heller inte vara, det får inte gå till överdrift när man är 15, att man har sånt driv så att man agerar som en A-landslagsspelare gör idag. För det måste finnas mycket glädje och det måste finnas andra saker som är roligt också. Man får inte vara helt totalt insnöad. Men om man tar bort det drivet som är ett måste, det vet både Anders och jag att det drivet måste man ju ha, annars är det ju inte möjligt. Mm. Men en spelförståelse, den är väldigt viktig. Mm. Det första den agenten sa till mig var, det alla tränare, alla klubbar kollar på när man skulle bli proffs, var din första touch. Mm. Jag bara, okej, det har man ju haft med sig i huvudet, första touch. Men det, återigen så tycker jag att det kommer in på det här med spelförståelse som du nämner som viktigaste egenskap. Och din första touch är ju egentligen för att skapa dig tid så att du liksom, sen har du ju koll hela tiden och läser av spelet, men första touchen är ju, det handlar ju om att skapa sig tid och inte hamna liksom att hela tiden känna att du har mer tid
ja, skapade utrymme och tid egentligen. Så första touchen har jag, det kommer jag ihåg liksom, det sa jag innan egentligen. Första touch, det är det första de tittar på. Hur är din första touch? Mm. Och sen är det ju så, har du spelförståelse och du har en fantastisk första touch, ja, men då har du alla möjligheter liksom. Det är, titta på dem som hade, Anders var ju extremt duktig på det. Både på första touch och spelförståelse. Jag menar, tittar du på dem som sista 20 åren har är topp i världen, Iniesta och Xavi. Kolla på deras spelförståelse, deras första touch. Mm. Det var ju sådär så att det såg aldrig ut som de hade ont om tid. Nej. Och ändå hade de en, två, tre runt sig. Men de visste exakt var de var. De låtsades gå dit med en liten rörelse bara och så gick de dit. Och så touchen var perfekt och så bara uff. Alla de alltid i världen. De hade ju en enastående spelförståelse, men tillsammans med den här första touchen alltid skapas utrymme, yta, tid. Tänkte du på att jag sa Xavi, dig och Iniesta i samma mening? Så jag tänkte på det. Du skyller mig middag nu. Ja. Jag har ju spelat mot dem några gånger och det känns, för man känner framförallt Xavi, känner man att han är ju inte så mycket, han är ju inte, jag är ju snabbare än honom. Mm. Men ändå så kunde man inte komma nära. Men var du inte snabb? Ha? Nej. Det är mycket ordna nu. Men någonting som jag har sett med dig, Marcus, när vi har pratat första touchen. Jag ska ju ge dig beröm, så jag kan inte säga att du aldrig har haft den. För Marcus är ju en av de avslutarna som jag har sett med den absolut mjukaste, renaste touchen. En avslutnings, jag kommer ihåg när vi hade de här. Och jag tyckte själv att jag var en jävligt bra avslutare. De här var avslutningstävlingar med landslaget som vi ofta... Och då var jag ju offensiv också, så jag ville ju vara med där uppe och vara med på avslutningen. Jag var aldrig nära. Var det någonting som du när du var liten tränade extra på avslut, just touchen? Att, för man har, som forward har du extremt lite tid i straffområdet. Ja. Det gäller ju att du får kontroll på bollen snabbt och kunna veta vad du ska göra av den. Och något som då är enklare än att alltid tänka att din första touch ska vara bra för att nästa ska vara, kunna få ett avslut eller bra avslut. Det var ju att avsluta på ett. Så jag tränar ju jättemycket på att avsluta på ett. Mm. Men det är också teknikträning. Det är också touchträning. För du ska vinkla en volley eller du ska ta en volley högt eller olika saker. Men sen successivt så lärde jag mig mer och mer och jobbade mycket med min första touch. Just för att kunna, speciellt med ryggen mot mål, kunna vända för att ta med den perfekt. Så att jag vid nästa tillslag kan skjuta snabbt och sådär. Så det, ja, jag jobbar mycket med det. Men nu, han var lite väl snäll. Så bra touch hade jag inte. Men... Ja, men det här, men du jobbade och där var det. Men individuell träning då egentligen. Nu är du ofantligt många år äldre än mig. Hela tre. Så att, nej, men på vår tid, det var ju sällan den här extra träningen fanns. Individuell träning på det sättet. Det har kommit mer och mer. Ja, men det fanns ju inte riktigt på det sättet. Utan då var det kanske någon... I landslaget hade vi ju assisterande som kunde hålla i avslutningsövning och sånt där. Men annars fick man ju ta tag i sånt där frisparksträning, specialträning. Fick man ju ta tag i själv nästan innan eller efter träningen då. Men det, för det blir väl mer och mer individuell träning. Att många jobbar med mer individuell träning. Och det är träning. Ju kanon att det blir det. Den första tränaren jag hade som riktigt började att köra mycket med det där, det var faktiskt Hamrén. Mm. När han kom till ÖIS i mitten, slutet på 90-talet. Då sa han mycket till mig. Han satt ofta mig vid sidan när de andra körde andra försvarsövningar eller vad det var. Och även efter träningarna så stod han bara och matade bollar till mig. Och touch, volley, eller volley direkt. Och sen tog jag med mig det till varje klubb jag gick till. Så när jag var i de olika klubbarna så hade jag ofta någon, kunde jag ofta ta någon assisterande eller något som bara, du kan inte du bara serva mig lite här. Mm. Så att, det ger. Ja, men det blev bättre, så det är ju så enkelt. Mm. Träning är färdighet. Mm. Men Erik var ju ganska, han var ju lite jämfört med de andra tränarna i hans ålder eller som har varit innan. Han var ju lite mer, hade lite annat, lite mer modern tänk. Han var, han var lite före de andra som egentligen var i hans tränargeneration. Ja, skulle jag upplevde nog. Jag. Mm. I hans tankesätt så det förvånar mig inte. Men vi ska ju alldeles strax göra en utmaning med touch. Och, vi ska göra det nu, tänker jag. Ja, vi ska göra det nu. Jag ska berätta kan du inte att jag lånat skorna. Jag sov inte så bra i natt. Jag har inte spelat fotboll på 3 år, kommer fram till. Så att alla måste nu veta detta. Vilken kamera är det? Ja. Vilken du vill. Och, sen, men du kan... Anders har ju spelat varje dag sedan han slutade. Och han gör ju den här testen en gång i veckan. Så där är skillnaden. Ja. Ja, vad var du och sen säga? Är det, du kan inte klaga på passningar som du gör. Utan här kommer ju det och en maskin. Ja, så du får ju passningar. Så, det är det någonting som går fel så är det din touch. Ja. Är vi överens? Och enda gången. Jag fick aldrig bra passningar.
Fick ju jobba hjärnet med det. Går vi till utmaningen? Det gör vi. Tack för att du kom, Marcus. Tack själva. Och lycka till på utmaningen. Det kommer inte gå bra. Det blir spännande. Då är det dags för den första utmaningen för Marcus här. Här krävs det ju lite spelförståelse också. Så här kan han ju slita. Även om han har en bra touch så tror jag att han kan få lite problem. Vi får se. Är du redo, Marcus? Absolut. Kör vi, kompis. 18 bollar. Okej. Okay. Passa in dem. Ett mål tänds upp av 4. Oerhört bra start. Jävlar! Hur kunde den räknas? Det är ofattbart. Den räknas inte, nej. Prova att vrida på huvudet innan. Det är mittfältare för göra. Det är svårt som forward att förstå, men... Nej, domaren! Ja, bra löp. Ja, nu har vi dem. Nej! Fy fan, aldrig haft stolparna med mig. Det blir lite pinsamt, men okej. Har han spelat i landslaget eller har han det? Ja. Oj! Jag skulle vilja säga bra jobbat, Marcus, men vet inte fan om man kan säga att det var bra jobbat. Dåligt pumpade bollar. Det är helt overkligt, man kan bli trött av det här. Det är, men jag säger, du får upp. Jag är helt stressad när bollarna går. Ja. Är du redo? Fortsatt. Vill du köra någon mer test eller är du redo för tävlingen? Jag får testa en boll då. Ja. Har du med det eller? Och så blir tunnlar nu med. Ge mig en chans. Ja, vill du prova en gång till? Ja. Är du med nu då? Nej, vänta nu då. Mamma mia. Nu kommer utmaning 2. Det gick sådär i första. Andra, nu gäller det att vara riktigt, riktigt snabb i fötterna. Och ha en magisk touch. Lycka till, Marcus. Kör vi. Okej. Okay. Kommer det 18 bollar? Du jobbar i 36 sekunder. Jag är redan trött. Lycka till. Tack. Lätte. Vad fan är det för touch? Ja, ja. Ah. Det måste vara fel! Så jag gjorde 19. 19 och 18 bollar. 9 ändå okej. Nu kommer din gren. Ja, nu kommer ju... Han ligger ju lite efter Marcus. 8 på första, 9 på andra. Men nu kommer ju hans paradgren avslut. Volley på en tapp. Det kan bli något i hästväg, tror jag. Lycka till, Marcus! Tack, kompis! Jag håller alla tummar jag har. Flytta på dig! Flytta på dig! Nej! Jag blir förbannad på maskinen. Snyggt! Stilpoäng! Så ja, håll i dem här nu sista med!
Så ja, två till. Kom igen, sätt dem. Och så krysset nu, sista. Åh, det är så nära. På den igen. Det är helt sjukt. Den hänger, kolla, den är upphängd där, den här andra. Ja, vi ska göra videogranskning. Det kan vara att det är nytt rekord. Domar! Seriöst? Ja. Alltså, jag... I och med att du inte är något hot mot mig så kan jag ju tänka mig att gå med på det. Vad är du? Denna slår du mig på. Totalt hade jag ju bättre, men... Jag kommer ju videogranska den här sista där krysset. Ja. Jag hade inte domar med sig som vanligt, men ja, kanske men, så, denna gången. Nu finns ju VAR tyvärr, men jag skulle godkänna den. Då har du 20 poäng och det är ju överlägset dess hittills. Tack. Jag har den första. Du är ju såklart rätta på den och det visar ju otrolig känsla där som jag visste att du hade. Tack, tack för att du kom och jäkla tack kul för utmaningen. Tack så mycket. Får vi se foten i nätet? Håll käften!